Tack Grunde. Nästa inträdande taler är Erik Falkensten från Vestfold och Telemark och Inge från Viken kan göra sig klar. Varsågod. Ärade församling, som fylkesledare i Vestfold och Telemark så syns jag det riktigt att säga lite om vad som sker i fylket mitt. Först då lite om näringslivet. Samarbete i krisetid betyder tydligtvis att alla ska betala mer skatt, enten de vill det eller inte. Vi har en regering som gick till valg på att det var vanliga folks tur och som ville ta i bruk hela landet. De gör det helt motsatte. Man kan nämna fläng många tullete grepp, men jag nöjer mig med ett poäng. Nämligen statliga långarantier för att betala strömräkningar. Staten vill få gälla näringslivet istället för att ge reell stötte. Jag säger inte längre att konkursraset vill komma i Vestfold och Telemark. Jag säger att det är i gång allerede. Här trängs nå raskast möjligt goda träffsäkra tiltak för att stötta bedrifter som plötsligt har fått en helt oförutsiglig strömprisbombe in i regnskapet sitt. Och när du tafatt Trygve och Tåke Jonas har fått det för sig att det hjälper att följa nöje med, ja då blir jag orolig, för det hjälper inte. Det som hjälper är att göra något. Vad har det framlagda statsbudgetet så att si för Vestfold och Telemark? Ganska mycket. Ett exempel är att stoppa utbyggingen av Intercity i Vestfold. Dubbelspåret vi nu stoppar i Tønsberg. Och det är ju fint för Tønsberg, men hade man fullfört planen och vidareförd dubbelspåret till Sandefjord och Larvik, bägge stora befolkningskoncentrationer, så ville man tagit ut en stor miljö- och samhällsmässig gevinst. Inte bara i Vestfold, men också i Telemark. För under den borgerliga regeringen blev det byggt ut dubbelspår vidare från Larvik till Porsgrunn, en utbyggning som nu har marginal effekt. Tanken om att utnyttja denna banesträckningen vidare till Sörlandsbanan virker nu som en fjärn utopi. Vidare utbyggning av E134 är i förslaget till budget utsatt på obestämd tid. Det är en av de viktigaste stamvägarna mellan öst och väst, och det är tre viktiga sträckor som här är stanset. Dessutom har man allerede begynt att kräva bompengar, så här salderar man statsbudgetet med en acceptabel rate av olyckor och stängning. Detta är landevägsröveri. Man nekter sig lite i den regeringen. I Vestfold och Telemark har universitetet i Sør-Norge flera studiesteder med många, många utlandsstudenter. Studenterna kommer från hela världen. Studenter från rike och västliga land är inte de som har högst representation. Studenterna har med sig och tar med sig värdier som inte kan regnas i pengar. Men det tror Ola Borten Moe. Halv minut. I statsbudsjettet införs det nå studieavgift for studenter som tar en grad i Norge og som kommer fra land utenfor EUS og Schweiz. Det betyr at studenter fra andre land må betale utdanning i Norge. Til nå har dette vært gratis. Med forslaget vil man effektivt ekskludere en stor del av de som har mest bruk for å studere i Norge. For det er de som ikke har råd til å betale studieavgift. I Sverige er nå 8 av 10 ikke-EU-EUS-studenter borte. Som et resultat av dette budsjettforslaget vil vi i Norge stagnere i kompetansehevingen, fordi vi ikke lenger blir relevante overfor den lille delen av verden som vi er en del av, nemlig Europa. Folk flest bor ikke i Norge, de bor heller ikke i Europa. Vi går også da mot en meningsløs oppløsning av Vestfold og Telemark fylke etter bare 4 år. Det tar man seg råd til i statsbudsjettet. Det är en unödvändig kostnad, unödvändig mer och dubbeltarbete som uppväger det är ingen fördel med delning, slik jag ser det. Har man tagit in över sig att man är arbetsgiver? Jag tror inte det. Kompetensen vill igen flytta från fagmiljön i de 2 nya fylkena. Allt i allt, det är mycket som kan göras nytt och bättre i Telemark, men med den status vi ser på listestillingen i kommunen så har vi med en god valkamp och gott valg, da har vi nye gode grep. Takk.